Välkommen till video nummer 5 om sannolikheter och sånt. Vi börjar nu kolla på lite mer fiffiga, sofistikerade grejer inom sannolikhetslära. Jag ska visa ett trick. Du kommer få se åtminstone två olika trick i video framöver. Det här är också en del som heter kompletterande sannolikheter eller kompletterande händelser. Jag trodde att det skulle bli video om det nu, men det blir inte. Jag vill gå igenom det som jag kallar för förenklade träddiagram först. Jag tänkte göra det med ett exempel som handlar om poker. Eller så. Du sitter och spelar poker, kan man tänka oss, och du får då 5 kort given till dig. Det är inte den variant som heter Texas Hold'em, utan det kanske är Chicago eller jag vet inte. Du får 5 kort i alla fall och du kollar på dem. Och så är frågan, vad är chansen att du får 5 kort i samma färg? Alltså hjärter, spade, klöver, ruta. Inte rött eller svart, utan någon av de 4 färgerna. Det som i poker kallas för att man får färg. Då skulle man kunna göra ett träddiagram om man vill det. Man börjar någonstans här och så kollar man på första kortet. Och sen så skulle vi kunna då säga att ja, vi har spader, hjärter, klöver, ruter. För det kan vara 4 olika färger på första kortet och sen så kollar vi sannolikheterna för det. Men... så kommer man upptäcka, om man funderar några varv kring det, så spelar det inte så stor roll vad det första kortet har för färg. Det viktiga är att kort nummer 2 har samma färg som det första. Och vi ska se här att man kan förenkla det här träddiagrammet ganska ordentligt. Nu ska jag göra... Nej, vi har åt här. Jag funderar på att göra ett sånt träddiagram från vänster till höger istället för att ska få plats. Men det är nog bra att ta det uppifrån. Kort nummer 1. Kort 1. 1. Kort 1 kommer att ha en färg. Det är 100% chans. 1,0 där vi säger har en färg. Får den här händelsen heta har en färg. Vi bryr oss inte om vilken. Det kan vara spade, hjärta, klöver eller ruter. Det är 100%, 1,0 sannolikhet för det. Sen kollar vi på nästa kort. Kort nummer 2, nu bläddrar jag ner en bit här. Kort 2. Skriver jag här faktiskt. Kort 2. Då är det intressant här om vi har samma färg som första kortet eller inte. Ska vi se, samma färg. Jag kan inte skriva samma färg som kortet innan. Eller inte samma färg. Inte samma färg. Och här hade vi då kunnat rita upp igen så här. Spade, hjärta, klöver, ruter. Vi hade kunnat kolla på första kortet. Spade, hjärta, klöver, ruter. Så har vi 4 olika här. Så kollar vi på nästa kort. Spade, hjärta, klöver, ruter. Det blir jättejobbigt. Vi har då 4 gånger 4 stycken grenar. Så kollar vi på nästa kort. Då får vi 4 grenar till. 16 gånger 4, det är alltså 64. Nej, vad blir det? Jo, 64 grenar redan efter 3 kort. Blir jättejobbigt att rita. Om man gör så här istället så får vi ett mycket lättare träddiagram. Vi kollar på första kortet. Det har en färg. 100% chans för det. Nästa kort, att det har samma färg. Det har sannolikhet vad då? Kommer jag skriva med gult här för att lättare kunna se det efteråt. Det finns då 12 kort kvar i kortleken som har samma färg som det vi drog först. Vi har redan plockat bort ett sånt kort. Så 12 av 51 kort. Det är bara 51 kort kvar att välja mellan då. Har den färgen vi är ute efter. Resten som då är 39 kort av 51. Råkar jag veta. Om man räknar på det här så är det 39 kort kvar. Har inte samma färg. Där. Men vi kan, låt mig göra den här gul också faktiskt. Ho, kolla vad jag träffade väl på den. Okej, så kort nummer 1 har en färg. Kort nummer 2 kan ha samma färg. Det är 12 på 51 att det har samma färg. 39 på 51 att det inte har samma färg. Så det är ganska sannolikt att det inte har samma färg kort nummer 2. Då går vi vidare. Om vi har samma färg så kan vi få samma färg igen. Du vet, jag gör faktiskt den här rakt ner.
Eller så har den inte samma färg. Inte samma färg är ganska, eller vi börjar med att räkna samma färg för det, så kör vi här på samma vis. Samma färg. Och då finns det 11 kort kvar som har den här färgen. Vad det nu är för någonting. Samma färg som första kortet vi drog. Det kan vara spade, hjärta, klöver, ruter. Och det finns 50 kort kvar. Så det är 11 på 50 här då. Då kan vi räkna ut vad det här blir då. Det som är kvar. Det är fortfarande 39 kort förresten, som inte har samma färg. Det är ganska lätt att tänka. 39. Inte samma. Inte samma. Det är 39 på 50. Okej, okay, så 11 på 50 att vi får samma färg på det tredje kortet. Kan jag skriva kort 3. 39 på 50 att det inte är samma färg. Så skulle vi kunna göra samma sak här uppe. Kolla, har tredje kortet samma färg som första kortet? Men det är inte intressant. För att om andra kortet inte har samma färg, då kommer vi inte få fem kort i samma färg och vi behöver inte räkna vidare på det. Ganska skönt. Så vi kan liksom stanna här och låta den här grenen dö. Vi är bara intresserade av den här grenen som blir smalare och smalare. Så vi behöver inte grena ut trädet så jäkla mycket. Skönt. Okej, då fortsätter vi. Och det här kommer fortsätta ungefär på samma vis. Vi har kollat på kort 3. Efter kort 3 så tar vi och kollar på kort 4. Kort 4. Och det kan ha samma färg. Eller inte samma färg. Inte samma. Samma färg. Eller så har jag samma färg. Samma färg. Att jag har samma färg. Då finns det 10 kort kvar nu. Vi har tagit bort första, andra, tredje kortet. Och det finns 13 kort i varje färg. Så det är 10 kvar. Av vad då 49 kort totalt. Och inte samma. Här kan vi behöver inte ens skriva den här sannolikheten. Det är den här som är den enda intressanta. Då kollar vi till slut på kort 5. Ska scrolla ner lite grann här. Och då när vi kollar på femte kortet, då är vi lite nervösa, för vi tänker, jag hoppas det sista har samma färg också, för då har vi färg och då blir vi jätteglada. Om vi spelar poker. Samma färg. Blir vad då? Då finns det 9 kort kvar totalt som har den färgen. Och det finns 48 kort som vi skulle kunna dra. Så att både täljare och nämnare här minskar ett steg för varje. Det är lite intressant faktiskt. Ha! Och till slut här nere, det här är det som vi är intresserade av. Hit kan vi hamna, då har vi 5 kort i samma färg. Kan se. Kort 1 har en färg, det är vi säkra på. En 100% sannolikhet. 52 på 52 kan vi kalla det för. Sen har vi 12 på 51, 11 på 50 gånger 10 på 49 gånger 9 på 48. Och det här är ganska jobbigt att räkna ut i huvudet. Sen finns ingen bra stans att skriva här. Okej, okay. Men då skriver vi här nere. Okej, okay. P. Färg. Jag skriver bara färg här rakt av. Och så hoppas jag att den som läser det här är så pass bekant med poker terminologi som man vet att det här betyder 5 kort i samma färg. Är lika med, vad hade vi nu då? 1 först, den är ganska lätt att multiplicera med. Gånger 12 på 51. Gånger 11 på 50 gånger 10 på 49 gånger 9 på 48 lika med. Och här tänker jag ta mina räknare till hjälp. Kalkylator som heter den på Mac. Okej, okay, vad blir det här nu då? Om vi tar täljaren först. 12 gånger 11 gånger 10 gånger 9.
11 880. Wow. Det kan man tycka mycket, men då ska vi se vad nämnaren blir sen. 11 880. Då ska vi se. 51 gånger 50 gånger 49 gånger 48. Det blir, wow, 5 997 600. Jag sätter upp ett långt bråkstreck här, för det kommer vi behöva. 5 997 600. Okej, okay. Ska vi se. Det här är, alltså att svara att sannolikheten för färg är 11 880 på 5 997 600. Det är inte riktigt ett schysst svar. 5 på 10, eller 1 på 2, eller 9 på 10 eller något sånt. Det tycker jag är schyssta bråk att använda. Det här säger liksom ingenting. Så här är rimligt att göra det här till ett decimaltal. Och om de verkligen vill, så kan man göra det till till procent också. Och se, om vi gör det till decimalt så lär vi behöva avrunda. Så jag tar och gör det direkt. Jag sparar det här i miniräknarens minne. Och sen så tar vi 11 880 delat med memory recall lika med, det där var inte mycket det. Undrar om jag verkligen fick det här rätt. 0,00198 ungefär. 0,00198. Man kan fråga sig hur många decimaler man vill ha. Och det är nog helt och hållet upp till dig. För det här är på sätt och vis en exakt beräkning. Det här är inget ungefärligt tal. Så du kan plocka med hur många decimaler du vill. Det är ingen avrundning ändå. Du behöver inte avrunda till någon gällande siffra eller så. Men ta det som känns rimligt. Och det här skulle vi då kunna säga är 0,198% om vi svarar i procent. Så det händer, vadå, ungefär 2 gånger på 1000 att vi får färg på given. En gång på 500. Jag ska dubbelkolla 12 gånger 11 gånger 10 gånger 9 så att jag fick den där rätt. Jag kanske missade den sista. 12 gånger 11 gånger 10 gånger 9. Nej, 11 880. Ja. Ja, och vitsen med den här övningen, det är att se att vi behöver inte alltid göra hela trädet. Vi kan plocka liksom bara en gren i taget. Och om den andra grenen här inte är intressant, så bara låter vi den dö. Och här i början till och med så kunde vi hoppa över. Istället för att ha 4 grenar, en för varje färg, så kan vi liksom konstatera att alla de 4 grenarna kommer egentligen bli likadana. Det intressanta är inte vad första kortet har för färg, utan att de andra korten har samma färg. Så det är ett sånt knep man kan använda. Nu ska vi se, vi ska avsluta det här med att skriva ett svar. Det ska man göra om man är seriös. Svar. Kolon. Det minns jag min lågstadielärare präntade in i oss. Man ska alltid avsluta med att skriva svar, kolon. Och sen en mening med svaret. Så varför inte göra det? Tack för det, Helene Hägerstrand. Och likheten. Det var klokt att få oss att göra det. Att få färg på given, men jag tänker skriva, är ungefär 0,198% eller 1 på 500. Så. All right. Där satt den. Att jag säger 1 på 500 är för att det här är alltså nästan 2000 delar. 2 delat med 1000. Och 2 delat med 1000 är samma sak som 1 delat med 500. Så där är ungefär 1 på 500. Det var det. Oj, nu scrollar jag jätteknasigt här. Vi ses i nästa video. Där kommer ett annat knep. Det här kommer förhoppningsvis det då, som handlar om komplementära händelser eller kompletterande händelser. Vi ses där!